Det här är hjärtat. Härifrån styrs och övervakas att kaffeblandningen och rostningsgraden, det så kallade receptet, överensstämmer med det vi bestämt. Vi styr över temperatur och tid för att få fram bönornas unika egenskaper. Det är rostningen som utvecklar alla aromer och smaker i kaffet. Kaffebönorna hettas upp och rostas tills de har nått precis rätt nyans och fyllighet. Omsorgsfullt lockas de aromatiska oljorna i kaffet fram, vilket stärker smaken och ger bönorna en glansig yta. Varje kaffeböna är unik och därför måste vi hela tiden anpassa vår rostning. Vi tar regelbundet prover och reglerar temperaturen för att kaffet alltid ska hålla samma höga kvalitet.